Idag så ska jag utföra en provning som jag har sett fram emot väldigt länge. Jag har fått mycket frågor från lyssnare och även via mail, Facebook, Instagram om vilken champagne som är den bästa årgångslösa på Systembolaget. Så att jag har valt ut de 8 champagnerna på Systembolaget under 700 kronor som jag tycker är de absolut bästa. Och kommer idag då göra en halvblind provning tillsammans med Jessica för att se vilken utav de här flaskorna tycker jag är bäst när jag inte vet vilken som jag dricker. De här champagnerna som vi kommer prova idag är ju i den högre prisklassen ska jag säga av de årgångslösa. Men jag tycker även ändå att de är väldigt prisvärda och det är inte bara en slump att de här champagnerna är bättre än andra bland de årgångslösa. Och saker och ting som påverkar kvaliteten på champagnerna är dels vad har vi för vingårdslägen, alltså var växer druvorna någonstans? Har vi Grand Cru? Har vi Premier Cru? Vi har även ålder på stockarna. Vi har de äldre stockarna producerar mindre frukt men en frukt med mycket mer koncentration och komplexitet. Så att det ger en mindre skörd men skörden blir mycket bättre. Man kan även ha ett lägre skörduttag vilket betyder att på våren så ansar man rankorna för att man ska få ut mindre frukt men frukten som kommer håller en högre kvalitet. Man kan även när man lagrar vinet på sin gästfällning så kan man hålla en längre tid på gästfällningen. Vi kan skörda druvorna sent för att få en högre mognad, en mer koncentration och därav också självklart. Allting mynnar ut i att man får en högre koncentration och en mindre produktion helt enkelt. Så att jag ska gå igenom vilka champagner som vi kommer prova idag. Och så ska jag berätta lite grann om, lite kort bara om kuvén. Och jag kommer vara tvungen att läsa lite innantill för att jag har inte pluggat in alla utantill. Så den första som vi provar kommer vara Bollinger Special Cuvée. Man får säga Bollinger också, det spelar absolut ingen roll vad man tycker om att dricka det. Ett hus ifrån Öy, en Grand Cru-by som grundades 1918. Inte lätt att komma ihåg. Man äger hela 165 hektar mark. Och vilket betyder då att 60% utav deras produktion täcks utav den egna marken, vilket är väldigt mycket. Och man producerar ungefär 2 miljoner flaskor per år. Man använder till första jäsningen gamla ekfat som är mellan 5 och 40 år gamla och man binder även ekfat själva. Man lagrar även reservvinerna på magnumflaskor vilket man är ensam om i champagne. Och man har närmare 700 000 magnumflaskor då, som man lagrar reservvinet på. Vilket är ju enormt kostsamt och tidskrävande. Den här flaskan är en blandning på 60% Pinot Noir, 25% Chardonnay och 15% Pinot Meunier. Man använder 55% reservvin, varav 10% kommer från de här magnumflaskorna då. Man håller den mellan 3-4 år på gästen. Så champagne nummer 1, eller vi får se vilket nummer den får sen. Vi kommer även prova Aigle-Aurier, som är ganska okänd för många, men för de som är väldigt intresserade så är det en spännande odlare. Lite mindre odlare som befinner sig i Abonnay. Firman grundades 1930. Man tillverkar ungefär 100 000 flaskor per år och äger 12 hektar mark, mestadels Grand Cru och man är verkligen en Pinot Noir-odlare så att man är experter på Pinot Noir. Den här kuvén då, där har vi en blandning på 70% Pinot Noir och 30% Chardonnay. Man håller den mellan 4 och 5 år på gästen. 50% utav vinet får sin första jäsning på gamla ekfat. Man använder ingen malolaktisk fermentering och inte heller någon filtrering.
Tredje flaskan har vi Louis Röder, som är välkänt, står på hyllorna. Man tillverkar ungefär 3 miljoner flaskor per år. Firman grundades redan 1833. Den här champagnen har vi då en blandning på 40% Chardonnay, 40% Pinot Noir, 20% Pinot Meunier. Den ligger 3 år på sin gästfällning plus 6 månader då efter degogering. Så man låter den vila lite extra. Man använder reservin ifrån 6 olika skördar. Och man har då 20% utav reservinet ligger på gamla ekfat. Och man vinifierar även då allting by för by, druva för druva. Och det är ganska, vad ska man säga, genomgående med de här producenterna att man har ett seriöst vineri så att man kan köra vinifieringen by för by, druva för druva, kanske till och med vingård för vingård för att man ska ha en god möjlighet att, eller mycket valmöjlighet helt enkelt. Champagne nummer 5. Här har vi Paul Rocher. Grundat 1849 i AY, men företaget befinner sig nu i Epernay. Och man tillverkar 1,6 miljoner flaskor. Man snurrar alla flaskorna för hand, alltså när man ska ta bort gästfällningen så har vi personer som går snurrar för hand. Här har vi en blandning på 33% Chardonnay, 33% Pinot Noir, 33% Pinot Meunier. Man håller den 4-5 år på gästfällning. Paul Rocher äger 90 hektar mark, vilket täcker ungefär 50% av deras druvbehov. Så att man har mark utav mycket hög kvalitet och kan kontrollera det mesta själva. Nästa flaska har vi en Gosé, som också är relativt okänt för många. Men för champagneälskare så är det ett väldigt välkänt hus. Det var det första champagnehuset, grundades redan 1584. Befinner sig i AY, samma by som Boulanger. De äger själva 12 hektar mark och vilket täcker bara 20% utav deras behov. Så att jag skulle gissa att de tillverkar någonstans en 500 000 flaskor per år. Kanske lite grann mer. Här har vi en blandning på 45% Chardonnay, 45% Pinot Noir och 10% Pinot Meunier. Man håller en 4 år på gästen och man använder ingen malolaktisk fermentering här. Vad har vi här då? Nästa champagne har vi en Lanson. Lanson grundades 1760. Man äger ingen egen mark och man tillverkar hela 7 miljoner flaskor per år. Så det här är det huset som vi provar idag som äger egentligen minst mark och måste köpa in största andel utav druvorna. Man använder ingen malolaktisk fermentering. 60% Pinot Noir, 40% Chardonnay. Vi har årgångar i den här då 00, 02, 04. Så väldigt, väldigt fina årgångar. Och den här heter då Extra Age, vilket betyder att man lagrar den här dubbelt så lång tid. Så att den här håller man då 6 år på gästfällningen. Jag kommer kasta upp artikelnummer och pris på samtliga flaskor också. Nästa champagne har vi en Chacaison. Och Chacaison är ett hus som befinner sig i Dissy. Grundades 1798 och man var en väldigt stor producent förr i tiden. Så att redan i slutet av 1800-talet så tillverkade man 1 miljon flaskor. Men nu så ligger produktionen på ungefär 300 000. Så att man har investerat väldigt mycket i nya vingårdar men samtidigt sänkt produktionen. Vilket är spännande. Det som är speciellt med den här kuven är att man skriver inte, den heter inget speciellt utan man skriver ut ett nummer. Den här heter då 739. Vilket betyder att det är då basårgång 2011. Man använder 31% reservin. Och
Vinerna får jäsa på stora ekfat. Vi har drubblandning på 57% Chardonnay, vi har 21% Pinot Noir och 27% Pinot Meunier. Och den här är, man skriver ut allting på baksidan på de här, vilket är väldigt bra. Den är degogerad juni 2016. Kör vi sista champagnen ut då. Har vi en Charles Heidsieck. Hus som befinner sig i Rens. Och man tillverkar ungefär 700 000 flaskor per år. Äger ungefär... man äger cirka 30 hektar mark. Den här flaskan då, här tar man druvor från 60 olika byar. Vi har tre olika druvor, så att vi har 33% Chardonnay, 33% Pinot Noir, 33% Pinot Meunier. Hela 40% reservin, och snittåldern på reservinet är 10 år. Så att det ligger reservin här i som är då mellan 5 till 15 år. Även här så skriver man ut degogeringsdatum. Så att den här har då fått ligga 6 år på gästen. Så att vi har en basavgång som är 2010, som man lade ner i källaren 2011. Och sen så degogerade man 2017. Lite kort då bara om årgångslösa champagner. Det är ju de champagnerna, man kan kalla det årgångslösa, man kan kalla det för huschampagne, man kan kalla det för non-vintage. Men det är ju de billigaste champagnerna som husen producerar oftast. Men det är också de viktigaste. Det är de som konsumenten först kommer i kontakt med. Och det är även de som blir mest betygsatta, precis som vi kommer då sätta betyg på champagnerna här idag. Och de står även då för den största produktionen. Så ofta, ja, 60-70% är inte ovanligt att det står för då den här instegschampagnen, som jag brukar kalla den. Ja, det var allt. Okej, nu så kommer vi göra så att jag kommer ta in min granne, som inte var sen på att komma in här och öppna lite champagne och sätta nummer. Jag lovade att hon skulle få lite champagne efter provningen. Men vi kommer göra så, eftersom att det är några av flaskorna som man kan se själv formen på dem, så kan man avgöra vilken flaska det är. Så kommer vi göra så att min granne kommer in, hon kommer att hälla upp champagne i 8 glas, och sen så kommer hon skriva ut nummer på flaskan, och sen så täcker vi flaskan med en strumpa, så att efter provningen, när vi har då provat, betygsatt, så tar vi av strumporna och delger då vad de olika champagnerna har fått för betyg. Och här kommer vi inte ta hänsyn till pris, utan vi kommer sätta betyg 0 till 100, där då 100 skulle vara en fullpoängare helt enkelt. Och ja, det ska bli riktigt, riktigt spännande. Så vi ses strax. Nu har min granne varit här och hällt upp champagneglasen, och vi vet då inte vilken champagne som är i vilket glas. Jag hoppas att hon inte har tagit alla flaskorna och hällt upp kava till oss här, men det kommer vi snabbt märka. Och jag har med mig Jessica idag också, välkommen. Tack. Känns det bra? Mm, ser fram emot kvällen. Lite roligare att vara här idag än när vi provade de här 15 champagnerna under 250 kronor kanske. Mm. Vi får se. Men vi kommer göra så att vi kommer sätta betygen separat, och sen så presenterar vi betygen efteråt. Och champagnerna, så att du vet också, står så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej. Okay. Är du med? Mm. Då kör vi. Yes. Skål. Skål. Det vi ska säga om det här är att nu är det ju de 8 allra bästa champagnerna som finns på Systembolaget, enligt mig. Och att komma sist i det här testet är ju absolut ingenting som är någonting dåligt. Utan det här är ju bara... vi har 8 stycken Zlatan som spelar här mot varandra, och det kan gå precis hur som helst. Vilken har du druckit mest av de här? Paul Rocher. Paul Rocher. Mm. Det har jag också, absolut. Mm. Den är bra. Alla är bra, säkert. Ja. Om du gissar rätt på alla nu, då får du en jorden runt resa.
På riktigt. Då kommer jag gå all in. Yeah. Nu har du lovat inför alla här. Sen får man kolla på det sen. Ja, om Jessica gissar alla rätt här så ska hon få en jorden runt resa. Men jag känner inte igen den första. Nej, du får så jag gissa. Kanske, En genomgående för alla de här champagnerna är ju att man är ingen superstor producent och man äger väldigt mycket mark själva så att man kan kontrollera den största delen utav produktionen själv. Jag tror att jag missade att säga, men Chacaison äger så pass mycket mark så att de har, jag tror 80% utav deras druvhor då täcks utav deras egna druvor och resterande 20% är bara från grannbyarna då till Dissy som de finns i. Det är nästan en synd att spotta, tycker jag. Eller, spottar du? Lite. Mm. Ja, jag spottar också lite. Vi ska säga att det är lördag kväll. Klockan är 9 och vi har inte käkat middag än. Men jag tycker att man provar champagne allra bäst när man är riktigt, riktigt hungrig. Jessica tycker nog att man blir mest grinig när man blir riktigt hungrig. Eller? Eller det är du som tycker att jag blir mest grinig när jag är riktigt. Nej, det är faktiskt inte så farligt. Det är frågan. Det är väl en generell sak, både för män och kvinnor. Det ska vara diplomatiskt. Men ja, alla var bra. Eller alla är bra. Nu har vi pratat igenom samtliga champagner en gång. Och genomgående så kan jag säga att alla champagnerna är riktigt bra. De skiljer sig lite granna i stilen, men relativt, ja, det är inte så många som sticker ut jättemycket, tycker jag i alla fall. Nej. Men alla tycker jag är extremt bra, och det är inte så att man kan sitta och säga att ja, men den här var obalanserad eller den saknade syra och att man sitter och klagar, utan det är mer att man hittar positiva saker, tycker jag i alla fall. Vad tycker du? Jag håller med. Det är ju riktigt trevligt att få prova de här. Och det jag ska säga är att jag tycker att samtliga champagner är extremt prisvärda. Det finns ju årgångslösa champagner på Systembolaget som är helt okej och kostar kanske 250-300 kronor. Men det här är en helt annan nivå på champagne. Och har ni inte provat de här så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Får vi kanske göra ett test i framtiden på Systembolagets bästa Blanc de Blanc. För vi har ingen Blanc de Blanc med idag. Nej. Men det är inte så ofta att man gör Blanc de Blanc. Instegskampanjer. Några av champagnerna är ju relativt tuffa, ska jag säga. Och kanske skulle passa bra till mat. Hur är vi ska käka lite sen då? Vilka skulle du säga passar bäst där vi ska äta? Nej, det ska man inte berätta. Nej. Det får vi se. Ja. Jag lagar lite mat. Och vi kommer prova champagne till maten. Men vi kommer självklart prova någon av de här flaskorna till maten. Men jag kommer ta fram någon lite tuffare. För att jag kommer göra 3 varianter på vilt. Då behövs riktigt tuff champagne. Samtliga champagne använder jag också första press endast. Man märker det när vi provade champagne under 250 kronor så hade man en riktig beläggning på tänderna. Det känns som att det var så här surt och så här skalrester på tänderna. Men det känner jag inte nu. Nej. Alltså det är jättestor skillnad, det går inte att jämföra. Nej. Sitter du och gissar vilka det är också? Just det, du måste ju. Du får inte kolla på mitt papper. Nej. Jag gissar också lite. Okej. Det är synd att vi inte... Det är lördag så att...
vet. Det är synd att vi inte livestreamar här. Då hade vi ju kunnat kommit hit och haft en liten fest efteråt. Men när den här släpps så kommer troligtvis de här bubblorna vara borta. Jag ska också gissa vilka det är. Mm. Men du får inte kolla på mitt papper då. Men jag kollar inte. Jag skriver ganska fult. Ja, du skriver oläsligt ändå så att springa av. Hur långt har du kommit? Nej, men jag har kommit ganska långt. Ja. Hur långt har du kommit? Ganska långt. Okej. Okay. Men några minuter kvar eller? Mm. Vi säger nu att vi kommer båda att gissa vilka champagner som är i de olika glasen. Så vi får se. Du kanske slår mig. Troligtvis. Mm, okej, jag hoppas det. Jag kan säga, utav de här champagnerna då så har väl jag druckit, Paul Rocher har jag druckit allra mest. Sen så kommer nog Heidsieck. Sen skulle jag säga att Bollinger kommer. Chacaison. Röderer. Vilka var mer då? Lanson X-Rage har jag bara provat vid två tillfällen. Gossé också kanske vid två tillfällen på champagne-dagarna. Och Aiglorie samma där två tillfällen. Så att Chacaison, Heidsieck, Paul Rocher, Bollinger borde jag ha koll på. Jag tycker att Röderer, att man brukar kunna känna igen den, men nu är jag lite osäker faktiskt. Alltså jag tycker att alla är så jäkla bra. Mm. Så det är svårt att, det är svårt, man skulle vilja sätta liksom... Lika på alla säger jag. Ja, nästan. Ja, nästan. Men många är, de flesta är riktigt, riktigt bra. Sen är det någon som kanske är bra, men lite mindre koncentrerad eller det känns lite fadd jämfört med några andra. Någonting annat som kännetecknar alla de här champagnerna är att det är en väldigt fin och mjuk mousse, tycker jag i alla fall. Genomgående och det är framförallt för att man håller de här längre tid på jästfällningen än de normala non-vintage-champagnerna. Minimum för en non-vintage-champagne är ju då 15 månader. Men de flesta håller ju champagnerna längre. Cirka kanske 2-3 år. Bland de champagnerna som är lite billigare. Men de här ligger väl då mellan 3-4 år upp till 7 år tror jag. Men om två champagne får samma betyg, då borde ju den champagne som är billigast få, alltså, komma över egentligen. Mm. Hur mycket promille tror jag att du har nu ungefär? Jag känner mig mest hungrig. Hungrig? Ja, jag känner mig inte så hungrig faktiskt, men lite rolig känner jag mig. Okej? Okay? Mm. Då gör vi så att vi tar av, ska vi ta en strumpa i taget? Ta en strumpa i taget. Mm. Och så säger vi vad vi har satt på den då. Mm. Mm. Okej. Okay. Börja du, ta en bara. Okej, okay, jag tar en bara. Tar vi av strumpan här. Jag hoppas att inte färgen har skavts bort. Och då har vi nummer, jag kommer inte zooma in här, men vi har nummer 6 och det är då Louis Röderer. Mm. Brutt premiär. Vad har du satt på den? Men hur ska jag... Nummer 6, aha. Nummer 6. Mm. Den har satt 95 av 100. Mm. Och jag har satt 93 av 100 på den. Och jag har skrivit att den är fruktig, balanserad, lång eftersmak och väldigt god.
Och jag har gissat på röd det ser du där. Mm. Jag har inte gissat på den. Nej, vad skönt. Då slapp jag bjuda på en jorden runt resa. Fan. Jag har skrivit fruktig, finmåsbalanserad toppen. Mm. Och vad satte du för betyg? 95. 95. Det är bra. Tar vi den här. Som vi ser är Bollinger. Boulanger. Då var det nummer 7. Boulanger. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Just det. Den uppe i hörnet där. Mm. Vad satte du på den då? 98. 98. Jag satte 97. Jag skrev fruktig, balanserad, god utropstecken, plommon, röda äpplen och kraftig. 9700 och Bollinger ser att det står där. Ja men sluta! 2-2 i alla fall. Ja. Vad trodde du att det var? Nej men jag hade gissat tvärtom på de där två. Så du trodde att det här var röd? Mm. Eller vi gör det snabbt så att folk slipper sitta och kolla på så länge. Precis. Här ser vi att vi har Äglorie. Och det är nummer 2. Äglorie. En 2. Mm. 99-100 har jag satt på den. Superbra har jag bara skrivit. Och jag har satt 98-100 och skrivit att den är djup, fruktig och extremt koncentrerad. Det är min nummer 1. Mm, det är den andra jag har satt rätt på hittills som jag aldrig har provat dessutom. Är det sant? Mm, men, ja. Vad är din favorit då? Mm. Det var mitt högsta betyg också. Mm. Så Äglorie är högsta betyg från oss båda. Det är lite. Jag satte 99. Jag satte 98. Mm. Okej, okay. Och jag hade rätt där, du ser Ägli. Mm. Charles Heidsieck. Mm. Vilket nummer? Den här skulle jag skämmas om jag inte kunde. Eller jag kommer ju få skämmas. Charles Heidsieck fick nummer 5. Mm. Jag har satt nummer 5. Eller jag har satt rätt på den. Har du satt Heidsieck? Mm, det gjorde jag inte sist vi provade. Nej. Men då fick jag ju skämmas, så att jag tänkte att den här måste jag sätta den här gången. Vad har du satt för betyg då? 98-100. 98? Mm. Så det är din näst bästa idag? Mm, japp. Vad tyckte du att den, skrev du någonting om den mer? Jag tyckte, nej jag har bara skrivit att den är, alltså jag kände bara igen den på att den var rostade tonen. Mm. Vad sa vi nu, nummer 5 va? Nummer 5. Nummer 5 skrev jag att det var mycket mineraltoner, citrus, nougat, brödig, en fin mos. Och jag satte 9300. Mm. Och skrev faktiskt Heidsieck. Mm. Mm. Jag blir lite stolt här. Lanson. Extra age. Och den fick nummer 1. Mm. Den har jag satt 9400 på. 9400. Jag skrev att den är bra, fin mos, men lite, alltså mjuk i smaken, men lite bäsk i eftersmak. Mm. Jag skrev att det var en bra mos, att den var fruktig. Men att den var lite intetsägande. Men 9300 fick den av mig. Mm, det var ganska lika. Mm. Jag har skrivit lansom på det. Hör du det? Mm. Bra. Jag skrev gosé. Men jag har inte provat den, så det var bara en chansning. Men det ska jag inte säga. Nej. Jag satte den. Nej, jag hade fel. Ah. Jag skrev gosé på den. Okej. Okay. Så där blev det en Polocher. Nummer 8, eller? Nummer 8 fick den. Det är väl den champagne som vi båda har druckit mest utav. Mm. 9700 har jag satt på den. 97? Ja. Mm. Jag satte 9100. Jag tyckte att den var brödig, den hade mycket mineral, att den var elegant och torr. Men jag tycker att Polocher är väldigt bra, men i det här sällskapet så... Jag tyckte det var den som var avstickaren. Tycker du? Mm. Mm. Jag skrev 9100. Alltså om man, de andra var ännu mer fruktiga liksom. Mm. Mm. Jag tyckte den var ganska... Ja, den var torr. Torr, Men jag skrev 9100. Mm. Jag skrev 97. Det hade ju olika smak. Ja, det var bra. Det gjorde jag också, eller? Chakisson 739. Är det nummer 4? Det är nummer 3. Fan! Oj, förlåt.
Okej. Ja, du har inte provat den innan va? Eller har du? Jo, den har jag provat. Okej. Jag har satt 95. 95? Vad har du skrivit om den då? Jag tyckte att den var den som, jag tycker att det var den som stack ut idag. Mm. Nej, jag har inte skrivit någonting. Du har inte skrivit någonting? Nej, jag gissar mest på att det var den. Men du gissar på att det var Saxon? Nej, jag gissar fel med det. Okej, okay, vilken gissar du på då? Ingen har skrivit på den. Okej. Okay. Så du vill inte vinna den där resan? Nej, men alltså jag tror att nummer 4 var Saxon. Okej. Okay. Nummer 3 skrev jag att... så jag tror det här var på C. Man fick mycket ektoner, att den var torr och att det var en matchampagne. Mm. Jag tycker att den är god, men den är lite tuff att dricka bara så här rakt av. Den fick, passar bättre till mat. Den fick 91 utav 100 av mig. Och jag gissade på Saxon. Gå och se. Nummer 4. Du har inte provat den igen. Nej, men jag har provat Saxon. Ja. Nummer 4 skrev att den var neutral, brödig och exotisk. Jag trodde att det var Lanson och jag skrev 92 utav 100. Mm, 92 har jag också skrivit. 92. Mm. Ska vi... Vi gör så att vi räknar ihop placering då, 1 till 8 och sen så presenterar vi det. Okej, okay, nu kommer vi att delge resultatet från provningen och vill du börja, Jessica? Ja, jag hade Egloer på första plats. Mm. 99 utav 100 poäng. Du får prata högre, tror jag. 99 utav 100 poäng. Okej. Okay. Ja. Mm. Ja, kör hela din lista, tycker jag. Jaha. Men då säger jag den bara rakt upp och ner. Mm. Egloer på första plats. Balancier, Heidsieck, Polocher, Rødrer, Lanson, Gosé, Saxon. Okej. Okay. Och för alla som inte hängde med där så slänger vi upp Jessicas lista i rutan. Ja. Pratar för snabbt. Ja, jag tror att Jessica är väldigt hungrig. Då kör jag min lista då. På plats nummer 1 hade jag Egloria, 98 poäng. Nummer 2 hade jag Bollinger, eller Bollinger, 97 poäng. Plats nummer 3 hade jag Rødrer. Och jag hade samma poäng faktiskt på Rødrer, Heidsieck och Lanson. Så att på fjärde plats kommer Charles Heidsieck och det var då ett högre pris än Rødrer. Femte plats hade jag Lanson också. Ett lägre pris menar du? Ett lägre pris, ja. Precis. Femte plats Lanson, 93 poäng. Högre pris då än Heidsieck och Rødrer. Sjätte plats Gosé, 92 poäng. Sjunde plats Polocher, 91 poäng. Och åttonde plats Saxon, 91 poäng också. Så att Saxon kom sista på grund av pris. Det är ganska komiskt ändå att vi har satt Egloer på första plats båda två och Saxon på sista plats. Ja. Sen har det blivit olika. Ja. Så att vi ger inte bort Egloer till grannen. Nej. Men jag vill inte ge bort Saxon till grannen heller för att jag tror att den kommer passa bäst till maten. Mm. Jag tycker att det är en matchampagne. Men överlag då så kan vi säga att samtliga champagner är riktigt, riktigt bra. De är fruktiga, de är välbalanserade, de är väldigt komplexa, vi har en brödighet i många av dem. Och det är en fröjd att dricka dem helt enkelt. Mm. Tycker du också det? Absolut, de är fantastiska. Bra, så att vi får se vad det blir för test nästa gång, men ni får hålla er uppdaterade på det. Har du någonting du vill säga innan vi stänger av? Skål. Skål. Vi skålar med Egloer. Mm. Var det inte nummer 2? Nummer 3. Eller? Nummer 2 är Egloer. Ja, det kanske det var. Och Egloer, Orie var ju den som var mörkast i färgen också. Ja, precis. Jag tror att det var den korken som mest tilltryckt också. Mm. Så den kanske har legat ett tag. Skål, så blir det snart mat. Skål.